Över till Martin Bråg, som även han har lite erfarenhet av tävlar. Diskuteras det mycket på jobbet nu, tävlingen? På jobbet, ja. Eller vi är ju bara två på jobbet. Så det, ja, det räcker väl. Båda två tävlar ju, både du och Leo. Så. Ja, men det har varit mycket diskussioner i de senaste månaderna om vad man ska göra och hur man ska göra det på bästa sätt. Får du några bra coachingtips av Leo nu då? Ja, men jag har haft bra folk runt omkring mig. Jag har haft Leo, jag har haft Adam Dahlberg och Albin Westman och Claes. Så att det har varit bra folk, ja, får man säga. Och det känns som du har kontroll på dina rätter idag? Ja, absolut. Det är ju ankan som är lite kritiskt moment. Det är ju kort tid att få till helstekt anka med bra skinn. Så vi, du kör din anka i vattenbad. Väldigt låg temperatur på 58 grader i cirka en och en halv timme. Och sen så kyler jag ner den snabbt så att man kan skåra skinnet. Och sen så jättevarm ugn i 7-8 minuter. Och dra på en karamell på apelsinblomshonung och Chinese Five Spice. Så kassiablad, eller kassiabark och stjärnanis, nejlika, fänkål och szechuanpeppar. Vack. Intressant. Sen kommer du pressa ankskrovet. Jajamän, jag har ju sån här fin ankpress här. Ska jag kliva in emellan här och göra en liten påannonsering om ett seminarium som kommer att ske i C1, C3, plan 2. Nu är klockan 9:30 för alla som befinner sig i lokalen. Det kommer att bli ett väldigt spännande samtal kring råvarans betydelse för gastronomin. Och vi har gäster långt vägar ifrån, nämligen från Sydafrika kommer Margot Janse, en av Sydafrikas absolut bästa kockar, som driver sin restaurang Le Quartier Français. Tillsammans med en annan känd, trevlig kock från Kalifornien, nämligen David Kinch, som driver sin restaurang Manresa i Kalifornien och har 2 stjärnor. Så alla som kan, det är dags att gå till plan C1, C3 på plan 2, förlåt mig, klockan 9:30. Ett seminarium som ni inte får missa. Väldigt speciellt. Vi går tillbaka till Martin här. Ja. Kolla på hans ankpress. Var har du fått den ifrån? Den har jag lånat av en person. Som, det är de inte helt vanliga, va? Nej, de är inte helt vanliga. Jag har försökt hålla på och ringa runt lite, men det var inte helt lätt att få tag på den. Hittade någon att köpa för 15 000. Jag tyckte det var lite väl mycket. Men fantastisk sås blir det. Man pressar ut skrovet så man får ut fettet, blodet och köttjuicen. Och så lerar jag såsen på det i slutet. Och du känner att det blir en stor skillnad om du använder det? Ja, absolut. Ja, det är verkligen ett klassiskt. Då tar man ju verkligen hand om hela ankan också, att man verkligen pressar ut det. Ja. Och apelsinsåsen? Apelsinsåsen kommer jag bränna honung, släcka med skärvinäger. I med den här fonden som håller på att koka här. Anke, halsen och vingarna. Kallfond. Och sen så apelsinjuice. Och balansera det lite mer. Och smör. Och sen så avslutar jag med den här pressade juicen. Och den här gula löken här nu ligger och bränner på hårt här. Ja, den ska ju vara så bränd det bara går. Jag ska göra en bränd lökbuljong till lökanetyret. Ja, det är 4 timmar och 17 minuter kvar tills skrejen ska vara färdig. Om drygt 2 timmar ska du vara färdig med din anka. Som ni ser så är det ju då full aktivitet i alla köken. De här 5,5 timmarna man har på sig, de går ju väldigt, väldigt fort. Det är 2 rätter som ska tillagas. Det är 14 tallrikar som ska läggas upp. Skillnaden i år är att eleverna som jobbar i köket, komierna, de får hjälpa till att laga mat som ni ser. De är med och hackar och skalar och gör uppgifter matlagningsmässigt. Tidigare år har eleven inte fått göra det. Anledningen att vi väljer denna vägen är för att vi vill höja nivån ytterligare och även pusha då så att eleverna känner att de är mer involverade i själva matlagningen. Skrejen sen, bara en liten kort till där Martin. Du bryner den, lite pilgrimsmusla. Vad gör du med pilgrimsmuslan?
De smörsteker jag och skär upp. Rommen gör jag en rökt kräm på. Och torsken steker precis innan jag lägger den på tallrik. Så jag kommer steka när det är ungefär 8 minuter kvar. Så man har sådär härligt nystekt torsk. Och så lite crust på skinn och mandel och blomkål på. Lite brynt smör. Och sen har jag tryffelgryta vid sidan om. Med råpilgrimsmussla och nacken. Råpilgrimsmussla? Mm. Så den bara, det är såsen som kommer värma upp pilgrimsmusslan. Ja. Så man får. Känns som spännande smaker, bra kombinationer.